Sen har vi Combegin. Och här satt jag en trea den 1 oktober att jag tyckte att det var neutralt utseende. Mer eller mindre skvalpade omkring kring primärtrenden. Som det ser ut nu, jag har fortfarande satt en trea. Vi ser att aktien laddar upp kring primärtrenden här. Och lite svårt att ta ut tidigare toppar och hålla kvar nivån. Men jag tycker ändå att det finns förhoppningar om att den här stigande stödlinjen ska suga upp säljtrycket. Jag är neutral för tillfället till Combegin.